Melodi nummer 1, Alcastar. Ring 099 329 01 eller 099 599 01. Melodi nummer 2, Alla flickor. Ring 099 329 02 eller 099 599 02. Melodi nummer 3, Med hjärtats egna ord. Ring 099 329 03 eller 099 599 03. Melodi nummer 4, Roma. Ring 099 329 04 eller 099 599 04. Melodi nummer 5, Wherever You Go. Ring 099 329 05 eller 099 599 05. Melodi nummer 6, Nothing at all. Ring 099 329 06 eller 099 599 06. Melodi nummer 7, Långt bortom tid och rum. Ring 099 329 07 eller 099 599 07. Långt bortom tid och rum, långt bortom allt vi kan, så långt ifrån allt, så nära varandra. Melodi nummer 8, As if tomorrow will never come. Ring 099 329 08 eller 099 599 08. Why by the weather if trial wrong, pretend this night is the only one, as if tomorrow will